Välkommen till Geovloggen. Idag är vi på äventyr i mellersta Sverige, någonstans mellan Vänern och Vättern. Vi ska hitta på ett olika äventyr. Vi ska se vad vi tar för cache helt enkelt. Vi kommer bland annat ta den här cachen som är här. Hur hamnar jag här helt enkelt? Gör så att du fortsätter titta och gillar äventyr så trycker du på prenumerera så ger vi oss iväg. Nu ska vi se om vi kan ta oss ner i det här djupa gamla kalkbrottet för att ta kort på oss själva vid ett virtuellt steg för att kunna logga en virtuell cache. Kan bli kämpigt. Vi går på så får vi se när vi kommer fram. Vi hittade en genväg så vi ska se om vi lyckas ta oss ner här. Det är ganska mycket rullgrus och någon taggbuske kommer till här också. Wow. Nere. Men det är bara första etappen. Vi var där uppe. Vi ska ner en tapp till. Och skaplig bergväg, alltså så här en 10-15 meter hög. Känner sig liten när man står här under. Men snart är vi nere vid waypointen. Vi tog oss ner! Det var långt ner men vi klarat. Nu ska vi bara hitta en bra position för att ta bilden. Här har vi skylten och där har vi vatten. Bergskanten är där. Så, snyggt. Så ska vi ta en bild på dig också. Du vill väl vara med skylten? Lite av allt. Där har vi det. Där bergväggen. Då ska vi bara ta oss upp och så ska vi åka vidare mot nästa cache och äventyr. Det kommer ju bli lika jobbigt som det var att gå ner, kommer det vara att gå upp om inte kanske jobbigare. Men vi är lite nöjda faktiskt. För det går stig runt hela området. Det har ju lite längre att gå. Men vi lyckades ju ta oss ner från de här branta kanterna ner hit. Det är bra, det är bra. Då går vi vidare. Det var kämpigt att gå upp första etappen så vi tar en liten paus här lite reda på en cache. Ja, du hittade den ju supersnabbt. Jag hade ju knappt reagerat på innan hon hade hittat den. Den var tung. Det var magneten som väger, eller? Ja, det sitter en tung magnet i botten. Ja. Och så har vi där datumet som man ska komma ihåg varje gång också. Sådär. Ja, var den inskriven och klar. Plopp. Ska vi återställa den? Vi ska återställa den. Nu sitter den på plats och vi kan gå vidare. Hon är redan på väg där borta. Då tar vi sista etappen upp och tillbaka till bilen. Så drar vi vidare och så något ny cache. Nu är det dags att ta sig an en riktig höjdarcache. Ungefär en klättring på, ja vad kan det vara? 20-30 meter upp i det här tornet. Där nere, nu kör vi, nu ska vi upp. Varför ska jag klättra upp för det här då, tänker ni? Ja, men det finns ju en cache där uppe såklart. Åh, herregud. Jag är högt dit upp. Det går bra där. Inte ens halvvägs. Ett steg i taget. Hallå där nere! Vad gör du? Okej. Vila här en stund. Det gungar lite om stegen men det är bara lite extra spännande. Känns som den här delen jag står på sitter löst men det är stabilt. Det är ingen fara. Bara man håller sig ordentligt. Det är inte långt kvar. En 10 meter kanske. Nu är det läskigt. Nu är vi nästan högst upp. Det är 2 meter kvar. Vi är uppe. Jättefin utsikt här uppifrån. Här satt ju cachen. Det var inte så svår att hitta. En snygg selfie här med cachen och mig. Yay! Här var den. Loggen som vi alla geocacher vill skriva in vårt namn i. Ska vi bara hitta en bra sida att skriva på. Där har vi den. Klättrar man så här upp får man absolut inte glömma pennan. Det blir jobbigt att klättra ner igen. Och så var det där med datum. Då var vi inskrivna. Då var jag klar för att klättra ner. Handskarna på, vi inskrivna loggboken. Ner ska vi. Och det är ju en bra bit ner alltså.
Nu är det bara 2 meter kvar, sen är vi nere. Det gick ju bra att komma ner. Jag är lite trött i armarna, men det går bra. Så där, nere på fast mark. Vi kan spara ner den här cashen och ta oss vidare till nästa äventyr. Då åker vi. Nu är vi stannat till Lidköping. Och vi ska gå ut här på pilen och logga en virtuell längst bort där, så skylten är redo. Men först ska vi se om vi kan hitta en traditionell här på väg igen ut. 13 meter bak. Jag tror jag har något här. Kolla, kolla. Jag hittar den. Och så kommer det mugglare som vi måste vänta lite på. Så de inte undrar vad vi håller på med. Ja, här var den. Kolla vad fint. Många besök. Nu har mugglarna gått förbi och vi kan återställa gömman. Shh. Så, gömman återställ. Berätta inte det för någon. Nu går vi. Ska vi längst ut på piren så vi kommer ha Vänern runt oss med 360 här. Det blir jättefint. Nu har vi tagit ut här på udden och till det vackra konstverket Hold. Den gestalt som förenar kraft och rörelse med skydd och reflektion. Skulpturen är skapad av konstnären Eva Hild och rymmer många betydelser. Verket erbjuder nya och unika sätt att uppleva och integrera med omgivningen då dess dubbelsidiga form uppmanar till både insikt och utsikt. Skulpturen invigdes sommaren 2025 i samband med öppnandet av Framnäs strandpark. Här ska man ta kort på sig själv med konstverket och en lapp om man vill, eller sig själv. Det går bra vilket som. Så här, snyggt. Ja, det var den klar då. Ska vi ta och gå vidare tillbaka till bilen och åka vidare. För se, vi har en virtuell till i andra delen av Lidköping vi tänkte ta. Så vi tar och åker dit. Nu har vi kommit fram till rundans sista virtuella. Vi avslutar med vacker utsikt över Lidköping och Kinnekulle längst bort där i horisonten. Här ska man ta kort på sig själv. Och sen ska man räkna lite stolpar här för att liksom och skicka dem till SIO. Och då är man klar att få logga cashen. Där kommer skylten också så vi får med den på bilden med. Snyggt! Jag tackar så mycket för att ni har tittat på videon. Och vad gör ni då? Ni ger en tumme upp, ni skriver en kommentar, det ni tyckte om utsikten, eller har ni varit i Lidköping? Och tryck på prenumerera, så ses vi snart igen. Hej då!